Ja, den är konisk. Ja, jag gossar med en gång. Så sätter vi på boxarna på undersidan så kommer ihåg den på sidan. Det blir ju inte det här som de andra restaurangprogrammen i tv, utan man plötsligt har en annan styrning färdig. Nej, precis. Det klipper jag sen, vet du. Ja, just det. Från Norrland. Okej. Okay. De bor ju kvar där. Okej. Okay. Så, kommer vi sälja det mot den där lilla behagade att stanna kvar. Det här köps enkelt. Har vi nu tvungen att ta ur någonting? Ja, visst. Jag måste byta dem mot lite längre sidorna. Det är inte kul, men det är väldigt kraftigt ryck. Mm.
väldigt mycket besvärligare än varandra. Ja. Yeah. Nu är någon när han ska vara. Jag hinner gå rätt långt innan det händer något överhuvudtaget. Där. Det var den vanligaste filmen nu till. Jaså? Det var den kolven som sitter här inne. Den börjar glappa fram och tillbaka. Så vi hinner flytta kolven innan kolvstången får iväg. Jaha. Jag tror att det var den här känslan också. Nu står den någorlunda vettigt i ventilerna som du ser. Den är lite drygt 100 här. Det skulle vara 70 egentligen. Ja, men 70 det är ungefär hälften, brukar vi säga. Hälften av maxvärdet som är 170. Ja. Så det är någonstans. Eftersom den här vandrar upp och ner också. Den slår ju till i 140-145 och slår ifrån i 170. Mm. Den ligger inte konstant helt och hållet. Någonstans på hälften av de där två. Där har fingerstoppkänslan om uttrycker det så. Ja, okej. Det är ganska mycket det. Inställningsmässigt så blir det inte den här bättre än vad jag har där.